24-25 En prognos säger att energiförbrukningen kommer att fyrdubblas under en 25-årsperiod. Vilken genomsnittlig årlig procentuell ökning förväntas då. Fyrdubblas, så om vi har I, I som är vi kan använda den här därför att det är a som är konstant. Så har vi I som är fyra Gånger, större än den ursprungliga. 4 dubblas. Multiplicerar med X upphöjd del 25. Dividerar vi båda led med C så får vi 4 är lika med X upphöjd del 25. Upphöjd del 1 av 25 delar. Upphöjd del 1 av 25 delar. Så att det blir av med 25 där. Så har vi bara X. Min räknaren säger. Fyra upphöjt till en tjugofemtedelare. 1,057 fick jag cirka. 1,057. Finns det mer? Nej, det kan du använda. Det vill säga genom slitnit nu då så har vi 1,057 minus 1,0 är cirka 0,057 och det motsvarar 5,7% procent varje år då i 25 år.